Vad gör du? Filmar den? Vad är den filmar? Sista inlägget. Tack. Filma hit mig. Hallå. Men tjena gussar. Jag gillar bara fuck. Nej, jag skojar bara. Nu är det lite iPadje. Lilla iPadje. Kolla, nu ska jag berätta. Lilla iPadje skämt. Den är så rolig. Nej, jag skojar bara. Kolla. Alfaji, han ska gå så här, han går på typ line, alltså skitsamma, whatever. Den tjej som sitter på data, han bara kommer fram, han bara ställer sig framför henne så här. Hon bara, vad vill du så här? Han bara, är du trög eller gå upp? Hon bara, vadå? Jag satt ju faktiskt här först. Han bara, ja, men ser du den lilla Alfaji kommer? Du ska ju upp från stolen. Se, flytta på dig, dra! Ursäkta, men vet du faktiskt att det är något som heter kösystem? Ja, så vet du att det är något som heter fuck you? Jävla mamma. Det är så jävla grym. Hon bara, dra åt helvete. Kolla, filmade. Oh, hon är naked. Fuck you då. Hey yo. Okej, det räcker. Fortning av.